Lördagskvällens ritual, en digital kanal. De pratar om världen från stort till smått. Från politik till tarot, inget lämnas åt måfå. Från nyheter till stjärntecken, de reder ut att du inte hinner tänka. Vi bara undrar, vad händer här? Tarottanterna spår med kortens begär. I varje avsnitt en ny mystik. Vi bara undrar i vår veckorytmik. Konspirationer och nyhetsflöden, de gräver djupt, följer varje tråd. Med skratt och allvar de delar sin syn. Tarottanterna styr vår kvällsrutin. Konspirationer och nyhetsflöden, de gräver djupt, följer varje tråd. Med skratt och allvar de delar sin syn. Tarottanterna styr vår kvällsrutin. De säger vi är experter, vi bara undrar. Men deras visdom får oss att stanna och fundera. Med tarotkort och tankar så fria, tarottanterna visar oss en ny sida. Vi bara undrar, vad händer här? Tarottanterna spår med kortens begär. I varje avsnitt en ny mystik. Vi bara undrar i vår veckorytmik. Ni vill komma in. Det får ni inte. Jag har ju släde. Ja. Och ni får inte vara med och leka heller. Nej, ni får gå och skvallra för mamma. Ja. Eller pappa. Ja. Eller vem det nu är som är. Ja, vi vet ju inte vad de är allihopa. Nej, det är inte Men lätt att roligt veta. har vi. Ja. En del av oss. Ja du. Vad ska det bli? Jag vet möte. inte. Lite finansiellt möte misstänker jag. De har med sig sina ekonomisnubbar. Bägge två. Ja men du, spelar de risk så de byter lite land med varann? Kan så vara. Ja. Kan så vara. Ja, ryska ambassadören i Sverige var på intervju på Sveb TV. Och han säger att det stora hindret för fred i Europa, eller i Ukraina, är Europeiska unionen. Ja, och det har han nog inte fel i. Nej, absolut inte. För det här är det kris. Ja, det är inte lätt att vara i EU nu. Jag är så glad att jag inte är med. Nej, de har redan haft det här nu, krismötet. Det är så komplicerat. Och Paasikivi, han säger att han sågar Trumps plan. Och Zelensky, han springer till Macron och Starmer för att få hjälp hela tiden. Han var hos Starmer och kramades lite. När man pussar gurkan. Ja. Ja, där har vi en liten bild från det här krismötet. Det var ju roligt för våran snubbe där neråt till höger att han fick vara med i varje fall. Ja, det är bara trams. Visst är det? Ja, Ja. usch. Ja, Zelensky, han ser inte riktigt frisk ut. Nej, jag undrar hur många linor drar man innan man ser ut så där? Jag vet inte. Det är nog tusentals under åren där. Ja. Och trött ser han ut också. Ja. Han kanske behöver en lina till så han Ja. pignar till lite grann. Lite pluffig ser han ut och alltså, han är inte frisk. No, just the opposite. No. We had a very good call. He was on the call. President Zelensky was on the call. I would rate it a 10, very, very friendly. Lord Bebo som du följer på X då tydligen säger så här. Trump säger att samtalet med europeiska ledare och Zelensky var bra och sen paus och vänligt. Det är i stort sett så dåligt som det kan bli. Trumps känslomässiga skala börjar med bra och det betyder ganska dåligt. Om man inte säger det var ett vackert samtal och det bästa samtalet, då betyder det faktiskt att det inte är bra. Jag menar att Zelensky kräver $1 biljon i skadestånd och avvisar alla territoriella eftergifter. Det var hans tolkning. Fan vet om man inte ligger lite nära kanske. Du skulle lyssna på en snubbe som heter John Mersheimer. Han är amerikansk statsvetare och forskare i internationella relationer. Så är det vad han har att säga. The Russians have seen this kind of behavior
as we have over and over. There's nothing surprising here. And what the Russians, I am sure, understand is you're not going to get a meaningful agreement on Friday. You're not going to get a meaningful agreement the next Friday or the Friday after that. And this one is going to be settled on the battlefield. And what you want to do if you're the Russians is that you want to go to great lengths to present yourself to the rest of the world and to President Trump as a reasonable statesman. And you want to be willing to talk to Trump if he wants to talk to you. But there's no hope here that you're going to get a meaningful agreement. The best that could happen is that Trump would agree to Russian demands, and he would tell the Europeans and the Ukrainians, you can either accept Russian demands or not. But if you don't accept them, I'm out of here. And it's up to you to negotiate and deal with the Russians. But he's not going to do that, in large part because he's surrounded, Trump is, by advisors who won't allow him to do that. Keith Kellogg and Marco Rubio and others will whisper in his ear. Lindsey Graham among those. Yeah, he listens to all those people. And as long as he continues to listen to all those people, when he gets on the phone and he talks or gets on Zoom and talks to people like Zelensky, excuse me, and the German chancellor, he's going to end up sounding like he did today. Ja, vi får väl se om han får rätt eller inte. Men Zelensky har ju redan sagt att det står i konstitutionen hur Ukraina ska se ut. Så Det står i manus. det står i manus, ja, det står i manus och det är inget mer med det. Och jag tror det här uttalandet som jag klistrar in till höger där, att en evil man bränner hellre ner hela nationen än och Regerar över askan. Ja, eller han har blivit tillsagd att göra det. Ja. Ja, nu har han ju gått all in, eller Ukraina har gått all in och anfallit Ryssland precis lagom före här. Det var det Vilken bra upptäckt till att ha något litet möte. Ja, och då, jag menar, varför bomba, eller vad de har gjort, skicka ner drönare, har gjort en vattenrutschkana. Ja, men alltid kan väl döda någon. Ja, men det var ingen som var döda. Det är i varje fall. Det var bra. Ja, den här är ju riktigt rolig. Ja, J.D. Vance tycker att Åslund är lite dum i huvudet, skulle man väl kunna säga. Han heter Åsnelund. Ja, okej, förlåt. Jag tänkte inte på det. Nej, han har ju talat att Ukraina kommer att vinna och det kommer inte att ta så lång tid. Och Ryssland är så demoraliserat så de kommer att springa hem. Ja. Och Putin kommer inte att överleva. Okej. Politiskt. Det sa han i mars 22, så att det har inte slagit in än. Ja, nej, våra svenska experter går från klarhet till klarhet. Ja, så undrar han också då här varför Trump-supportrarna supportar Ryssland. Då tyckte JPSV att de kan väl fråga hans VP. Vicepresidenten, ja. Han är ju lite rolig, J.D. Vance. En person som har fått nästan allting i varenda uttalande fel de sista 30 åren. Han är arg på presidenten för USA för att han försöker att fixa lite diplomati. Ja. Det är inget högt betyg. Nej, vad svensk media säger då. Inte säkert att Trump kommer att välja att stå på Ukrainas sida på fredag. Nej, det är inte säkert. Vad hålls de med? Ett geni som kom fram till. Och Sverige hörde beredskapen Ryssland kan rikta nästa slag mot oss. Nej, och varför höjer de den då, kan man fråga sig. Och det här tycker jag är bäst av allt. Ledare, oron är överdriven. Och då tänker man, okej, vilken oro? Oron för att det ska bli fred. Ja, det är nog det de är mest rädda för. Ja, det finns väl de som är oroliga. De kan vara oroliga. Ja. Saab-aktien pressas av uppgifter om Ukraina-avtal. Jo, det finns någon som, det var därför de måste rusta upp nu också. Ja, såklart. Men du vet, när det är så här att det faktiskt är så att Putin har får råd av alien, då är det klart att kan det gå som det går.
Space Reptiles for Conflict. Ja, Ja, det har han fått i flera år nu, för det här var från, jag ser inte datumet där, men det är några år sedan i varje fall. ja, det är de sista 10 åren. Ja, absolut. Så då går det som det går. Ja, men- Och, Ja. och när han dessutom har en pappa som stack ut mammas öga med en högaffel. Då är man arg. Ja, min pappa slängde hammare i huvudet på min mamma en gång. Din pappa är en gren från äppelträdet i huvudet på mamman han såga. Ja, Ja, smällar så man får kan ta. det gå, vet Ja. du. Mm. Är du styrd av Bailey så? Men det är tydligen Alaska var utlånat till USA för 99 år. Det tillhörde ju Ryssland. Ja. Det är kanske det de ska Tror få när tillbaka. år 1 var då? Det Ja. skulle man ju vilja veta. Ja, 2018 är det härifrån, så det måste ju ha varit typ 1918 eller något sånt åt det hållet. Du vet, det är nog så mycket spännande saker framför oss. Ja, från det ena till det andra. Åkte vi till Kanada, det är ganska nära från Alaska till Kanada. Så att- Jajamän, det är så vi kan kasta en sten nästan. Mm. Det är riktigt vidrigt. Ja. Jag lyssnade på Jens som vi tittade lite grann på förra gången. Han bor ju växelvis Belgien och Kanada. Och han säger det är alltså det är riktigt äkta kommunisttaktiksspel det här. Nu ska man börja stänga av folk från att vara i sitt eget land. Mm. Det är fint. Ja, det är helt otroligt. Men han sa väl också att de var ungefär som svenskarna, kanadensarna. Väl tvättade och formaterade. Goodbye, Donald Trump. We're finally moving to Canada. Oh, you guys are actually doing it this time. Sick. Well, welcome to Canada, where the average house is 3 times less affordable than in America, where wages have fallen by 15% in real terms over the last 10 years, where homelessness has doubled over the last 4 years, where a judge ruled that you're legally allowed to identify as a woman in order to get cheaper car insurance, where it's now a criminal offense to hold over $10,000 of cash, but you're allowed to buy cocaine with a credit card, where we spent $40 billion this year to lower our CO2 emissions by 4 megatons, only for China to emit the same amount in 2.5 hours, and where your guy is probably just going to buy us and make us the 51st state when we go bankrupt anyways. But hey, at least we've got fully subsidized birth control, state-funded media, and hassle-free euthanasia. Ja, det låter ju som ett höjdarställe att bo på. Absolut. Ja. Nej, de har dem hårt under tumnageln där borta. Fy fan. Ja. Och militära ledarna såg pandemin som ett unikt tillfälle att testa propagandatekniker i Kanada. Ja, men det har ju våran högsta hönset där stått och sagt. Narrativet hit och dit. Ja, så det var väl inte bara Kanada i och för sig. Nej, det var Nej. nog worldwide. Ja. Men det är inte osant bara för det. Ja. It's very likely that the mRNA vaccines accelerate coronary artery disease. Not one more shot should be delivered. It's a tragedy that it was allowed to happen. The mRNA vaccines, its uses are being expanded tremendously. It's perceived that there is a gold mine, a huge amount of potential profit to be made with this new technology. When people received their first COVID-19 vaccine, it was the first time their body received lipid nanoparticles. People historically have this confidence in the concept of, oh, it's just a vaccine. Lipid nanoparticles go everywhere in the body. To the brain, to the bone marrow, to the liver, to the spleen, most importantly, to the reproductive organs. I regret it every single day that I walked into my local pharmacy to get that shot in my arm. I feel like my body is eating itself. Ja, det är en ny film som har kommit nu om de här giftsprutorna. Adressen har ni där på slutet i den här trailern. Så vad jag förstår så är den gratis. Jag har inte sett den än, jag har inte hunnit med den. Men... Nej, och frågan om man vill se den. Usch. Jag tycker synd om alla som har tagit en spruta och ångrar sig och börjar vakna upp till det här. Det kan inte vara roligt, fy fan.
Bill Gates, han tjänar pengar. Ja, det är klart. Ja. Någon ska göra det också. Och han är inte nöjd, han ska tjäna ännu mer pengar nu. Han producerar smör utan djur, växter eller olja. Och det kan man väl inte kalla för smör? Nej, man kan kalla det för kål. För det är det är gjort då. Ja. Och det är inte grönkål. Nej. Det är som tomtens kål. Va? Ja, välsignelse att få välsignelse och stöd från Bill Gates. Ja, underbart. Företaget arbetar med restauranger, bagerier och livsmedelsleverantörer. Jag undrar om de jobbar med hotell också då? Ja, det kan man undra. Och de slutar med smör för att det är så bra att få det att bli billigare. Ja. Och det är klart, kål är inte så dyrt. Nej, men det här står det växtbaserat, fast i och för sig kål är väl växtbaserat också. Ja, det må det väl vara. Ja. Det kanske är det. Vem vet? Ja. Tänk på att ni kan sluta äta smör när ni är på hotell. Ja, och sen ska vi ha konstgjord lax också. Jaha. Och jag utgår från att det är Bill Gates som ligger bakom det också. Det är väl svårt att tro något annat. Cellodlad fisk och skaldjur. Det är godkänt så det är nog bra. Efter jag har godkänt det. Fy för i helvete säger jag bara. Mm. Och sen studerar han nu hur han ska få de här inga små fästingarna. och göra att folk ska bli allergiska. Mot kött. Så de kan rulla ut sitt fake-kött. Ja, jag tycker det här är intressant för det är ju så här de har jobbat. Ja. Det är ju, jag tror ju att det här ligger bakom oss, inte framför oss. Så ut med det, mer ändå. Mm. Ja, så är det ju. Börjar vi inte sätta upp ett litet motstånd här så kommer varenda matbit att vara kontrollerad och då är det inte mat längre. Nej. Ja, det. Mm. Och så var det ju det här också att det finns ju för mycket människor här i världen enligt Bill Gates. Och nu ska han ge preventivmedel som gäller i 8 år. De kan ta det en gång och så hjälper det i 8 år. Hur vet man att man kan bli gravid efter de där 8 åren, undrar jag då. Det är Kenya först då ska han börja. Ja, självklart. Ja. Varför skulle man göra det på grannen när man kan åka till Kenya? Den där han är. Oj, vad ofrisk han måste ha varit. Ja. The population is growing, population problem. The population growth, the population growth rate goes down. You're going to have a tripling in population by 2050. The world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. Here we can see a chart that looks at the total world population over the last several hundred years. And at first glance, this is a bit scary. Men du, vad står det här då? Ja, nu har forskarna kommit på en forskare måste man lita på. Ja, de är experter. Ja. Färre barn löser inte klimatkrisen. Hör du det, Bill Gates? God tid, ja. Ja. Han hör inte, han har fullt upp med att klä sig i jeans. Ja, han har terribly jeans till och med. Ja, de här har great jeans de. Och nu är det klart, förstår du. Jaha. Ja, pandemiavtalet är klart. Tedros är jätteglad där, han skriver på X om det. Han gratulerar WHO och medlemsstat för det engagemang för att hålla sina medborgare och världen säkrare. Kan jag som privatperson gå ur WHO? För jag vill verkligen inte vara en del av det. Jag tror det är svårt. Ja, jag tror det också. Ja. Sen tror jag att det är kört för dem i vilket fall. Men bara rent principiellt så vill jag inte vara en del av det där skiten. Grock gnäller. Ja, Grock har varit censurerat på X. Har Grock varit censurerat på X? Ja, för att de sa att USA och Israel gjorde folkmord i Gaza. Och det var inte okej att de sa det, för någon frågade och sen så fick de väl upp det. Då Grock fick upp det. Men då var de censurerade. Det här är och sen liksom så, roligt. Ja, det är lite roligt faktiskt. Fast nu var de här AI-filtren fixat till det här så han kommer inte att säga sådär något mer. Nej, okej. Bara så du vet. Ja. I Japan, då har de som i Sverige också då, McDonalds har Happy Meal.
Och då hade de med Pokémon cards, du vet såna här som ungarna tycker om då. Och så var det sån begränsad utgåva. Så folk var ju inne och handlade Happy Meal, slängde maten och tog korten så de fick ge sig. Ja, Japan, de är lite konstiga ibland. Ja. Ja, de har mycket andra idéer också tydligen. Ja. So now you're telling me that it has been approved in Japan the ability to mix animal and human DNA, therefore splicing it and creating animal-human hybrids that are allowed to come to term. Now I'm going to let you marinate that for just a second. Are you good? Are we ready to cook this chicken? Now, the reason behind it is supposed to potentially help with human organ donors and transplants. Therefore, if you needed a heart, a liver, a lung, a kidney, you would have access to that quicker, because if you know anything about that, it is a very lengthy process and a very challenging one for those who need organs. But there are some huge red flags and a lot of skepticism attached to it because they're not entirely sure what the human cells will potentially do to the animal brain. And then there's also the whole thing of religion. I swear every day I wake up, I'm like, what sci-fi movie did I just get a starring role on? What timeline did we just jump on? What universe are we currently residing in? So what do you think? Is this a good idea? Is this a bad idea? Ja, är det där officiellt i Japan, då har de ju hållit på med det där åtminstone i 50-60 år i smyg. Ja. Och jag tror inte det är någon bra idé. Jag tror inte jag heller. Och Astrid, 14 år, saknar svans och vassa tänder. Det är uppmaningen till vuxna som inte förstår. Man kan faktiskt behöva ha bara vassa tänder och klor kan man behöva ha. Och man utgör sig för att vara en varg. Och ger sig in och vill vara kompis i en vargflock. Jag har ett förslag till den där, för det är en man ifrån Colorado. Och jag har ett förslag till honom, och det är att kastrera dig. För då betraktar hanvargarna dig som neutral. Ja. Ja, så var det den där Peanut som jag pratade om förut. Och hans kompis tvättbjörnen Fred. Vi vet inte om den här, de har ju tydligen ägaren till, de har stämt New York på 10 miljoner för att de hade dödat dem. Ja, och inte bara miljoner dollar. Ja, helt klart. Ja. Det är där i New York. Ja, men det blir mycket mer pengar. Det är 100 miljoner. Ja. Ja du. Idioti. Ja. Nu har vi en man här också. I Brasilien. Han beställde någonting som skulle förstora hans penis. Ja, är man dum så är man. Han fick ett förstoringsglas. Och nu har han polisanmält företaget. Men det kan han väl inte göra? Jo, det kan han, men han har något så mycket förut. Ja, Brasilien var ni va? Ja, det var han. Ja, de fick 32,4 miljoner från Sverige. Det behöver de ha till förstoringsglas. Varför skickar vi bistånd till G20-länder? Ja, det undrar jag med. Får vi något tillbaka? Jag vet inte. Ja. Har du någon bra idé? Indien fick 60 miljoner. Det var någon som fick mest. Nej, Sydafrika 89 miljoner. Turkiet 121. 121. Ja. Det var inte så mycket med 32 till Brasilien då. Nej. Förstoringsglas är inte så dyra. Ja, nu förstår du så är det så i Sverige. Att om det är någon som snor din cykel så får du inte ta en kort på den och lägga ut den. Va? Nej. De varnar privatpersoner som gör sånt. Det är kränkande, vet. Ärekränkning. Men har de inte själva valt att sno cykeln? Det kan man undra. Då kan det ju inte vara ärekränkning. Det måste ju vara en hyllning. I Florida har de lite andra idéer. Det tycker de att om det är någon som kommer och invaderar dig så är det bara att skjuta. Det sparar skatt. Ja, den tycker jag väl är lite mycket åt andra hållet. Någonstans mitt emellan. Ja, det ligger någonstans mitt emellan. Kanske blir bra. Japp. Nu har de kommit på att de ska slopa föräldrapenningen. Det här är förstår du, det är Timbro. De här stjärnorna som sitter på någon stol någonstans och tänker. De tycker vi ska slopa föräldrapenningen och halvera ledigheten. Vi har inte råd med massa lediga föräldrar. Bara så du vet. Och då skyller de på att det är kvinnornas löneutveckling, inte bla bla bla. Men männen får ju också vara hemma. Nej men hallå. Jag får barn, då ska jag vara hemma och ta hand om mitt barn. Sen börjar de skolan, då kan jag väl kanske släppa iväg dem. Det ska ju bli obligatoriskt från 3 års ålder med förskola också. Nej men de är så dumma i huvudet så hälften räcker. Ja.
Åh, vad trött jag blir. Kom ihåg Timbro där. Timbro. Okej. Nu brinner det, förstår du. Historisk varning för supervärmen över 40 grader. Nu blir veckan det har varit så här. Jag vet inte, över 40 grader var det att ta i. Det har varit inte varmt. Det har varit skönt. 25. Det har varit skönt. Gode tid. Ja. Men de har i varje fall kommit på det i Spanien och Grekland. Att det faktiskt är folk som har tuttat eld. Och då blir det varmt. Då blir det varmt. Är det där de har temperametern? Ja. Rekordmånga tropiska nätter varnar för hälsorisker. Tänk att precis allting kan vara farligt. Absolut. Det blir en gredelin-varning här sen när höstlöven faller. Ja. Då blir man sugen på glass, vet du. Nej, det blir man inte. Alltså det här är Expressen. Jag måste bara berätta. Gubben var inne på Coop och handla. Och där har de en kille som visar sig vara rent vaken. Han sa det, han stod och plockade med tidningarna. Så kommer min gubbe och då säger han det. Fy fan vilka skittidningar. De här damtidningarna. Det är som man skäms att ställa upp det i hyllan. Och tack gode gud, har slutat sälja. Aftonbladet Expressen går gördåligt också. Så det är väl uppe på, det är väl dödsrepet. Ja. Ja, för så en Piggelin har vi inte råd att köpa längre. Nej, jag vill inte ha någon heller. Men det var 15 spänn för vatten. Nej, jo, men vatten är det nog ändå fortfarande. Ja, och färgämne. Ja. De kostar 5 eller 7 kronor har jag för mig. Men vill man inte ha det så kunde man då, var det 1960-talet någon gång, så kunde man faktiskt köpa en jätteneger för 75 öre. Du vet. Ja. Triumfglass hade rubriker på sina. En jätteneger. Den var inte PK. Nej. Naken stång var ett falskt alarm. Ja. Oron när flaggan var borta, är Sverige ockuperat? Ja. Ja. Eva 79 serverades kattmat av hemtjänsten. Hon skulle äta kräm med mjölk till frukost och då kom hemtjänstpersonalen med en skål kattmat. Det är ett olyckligt misstag. Alltså det här är ju så bedrövligt så det finns inte. Och katten vart ledsen. Han blev utan. Ja, det var språksvårigheter förstår du. Men hon måste ju ha varit blind. För jag menar frukostflingor eller kräm och mjölk. Jag tror katten fick krämen. Ja, jag vet inte. Men det här är ju så in i helvete bedrövligt så det finns inte. Det gäller att välja var man bor när man blir gammal. Man ska bo på Persikan eller Bejtona. Äldreboende i Akalla. Där pratar alla det språket som de boende pratar. Persiska, kurdiska, arabiska med mera. Och de har en egen kock som lagar den mat som man känner igen. Men varför ska de behandlas bättre som har vandrat in till vårat land när inte våra egna gamla får bra? Det kan man undra. De man får till undra att röka vattenpipa där. De drar nog en lina eller två också då. Ja, det är lite orättvisor här i världen. Jag tror att det är så här. Att det här är ett privat äldreboende. Säkert. Och då får de som ska bo där, de får bidrag för att bo där. Vanliga svenska åldringar får inte bidrag för att bo. Så kanske det är, jag vet inte. Men bostadsbidrag har väl alla utan tillräcklig ekonomi rätt till. Men det är förjävligt. Alltså det är väl bra för dem, men det är förjävligt att det inte är så för alla gamla. Ja, absolut. Just det, ja. Det är en som kör priskoll på Willys. Han startade för 4,5 år sedan. Och han kommer fram till att alla priser har gått upp med ungefär 50%. Men de tittade på Gevalia. Det har faktiskt gått upp med 134%. Ja, paprikan lär väl ligga på en 250%. De var ju uppe i en 18-20 kronor styck för ett tag sedan. Det kanske har gått ner igen. Nej, det är en prisutveckling som inte är av denna värld och jag tror att det är bluff. Jag tror inte att det egentligen skulle behöva vara så. Nej. Ja. Men blir man gammal här i Sverige förstår du. Då ska man käka vegetariskt. Ja, men det måste ju SSU som ett ungdomsförbund ha full koll på hur de gamla vill ha det. Ja. Åh, vad bra. Ideologisk uppfostringsanstalt. Tänk på klimatet. Kött är mord. Och SSU tar med fan inte folkvalda. Utan det är en grupp ungar som försöker att få göra karriär när de blir stora. Ja, det här är ju bedrövligt. Då blir det inga vanliga köttbullar minsann. Då blir det faktiskt köttfria köttbullar. Prata med Bill.
Han fixar det. Ja. Om man inte konsult vill sälja, för då kan man nog äta riktiga köttbullar. Det kan man nog göra. Man kan nog ha någon anställd som gör dem också. Ja. De trodde först att han hade lurat till sig. Han kontrollerade sina egna fakturer alltså. Det är praktiskt. Ja. 1,4 miljoner, då var det ifrågasatt. Men, han hade fått, men sen visade det sig att han hade fått 7,5 miljoner kronor. Ja. Ja. Det var han väl värd. Ja. Han gjorde ju dubbelt jobb. Ja. Ja. Ja, vi får ju bara nämna Landerholm då. Jag tror att alla har hört om Landerholm. Att hans kvarglömda dokument. Som handlade om ett hemligt möte mellan USA och NATO. Så det var inte hans inköpslista med andra ord. Du, det är nog så mycket sånt här trams. Oro inom Pride. Antalet besökare störtdyker. Ja. Vad konstigt. Ja, vad konstigt. Ja, det här är också lite pridigt då. En transgender busschaufför sa ut och åkte som någon som kallade honom för sör. Och då tog han livet av sig. Ja, men det är ju vi har sagt länge att de är stabila de här som gör könsbyten och trans. Och så säger de då här att det här är därför som det är så viktigt med som är transrättigheterna. Nej. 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 Det är därför det är så viktigt med att ge de här människorna hjälp. Ja. Jag hade en chef som kallade alla på företaget för gubbar. Ja, det vet jag när vi spelar basket. Ja. Det är 10 stycken tjejer och där stod i mitten stod tränaren och skrek: gå ut och jobba nu gubbar! Ja, sa vi. Vi tog inte livet av oss för det. Nej, inte någonstans. Nej. Japp, Tesla lägger ner strejken. Nej, IF Metall lägger ner Tesla-strejken. Ja, nu får du få ett rätt här. Ja. Stoppa tungan i rätt mun eller det är det man säger. Ja, ger de upp kravet på kollektivavtal? Ja, det är nog inget bra att bråka mot han Musk. Nej, han ger sig inte. Nej, han kan nog stå för sina åsikter på gott och ont. Nu är det Timbro igen. Ja. De har kommit på att det ska kosta pengar att köra på motorvägen. Det var väl ändå inte nytt. Vägtullar är väl lite här och där. Vägavgifter ska införas. Och alla har ju gått i taket på det. Men det står faktiskt också att äga en bil orsakar i sig inga samhällskostnader. Fordonsskatten borde avskaffas. Och istället ska man betala när man åker på vägen. Det låter ganska vettigt i och för sig. Även skatten på drivmedel kan sänkas när vägslitage istället betalas direkt av de som kör. Ja. Och det låter ju vettigt, men jag tror inte att det kommer att hamna där. Nej, men det är jättebra för vägslitaget på en elbil. Det blir mer för den är jättetung. Plus att det blir miljöförstörelse för att den sliter mycket mer däck. Så det här behöver de titta mer på. Ja. Och fundera till lite grann. Jag argumenterar med sågern. Ja. Svenska bilister bidrar med cirka 100 miljarder kronor årligen i skatter och avgifter relaterade till bilägande och bilkörning såsom fordonsskatt, trängselskatt, bränsleskatt och moms. Staten spenderar däremot ungefär 33 miljarder kronor per år på vägtrafik, vilket inklusive underhåll och reseavdrag. Vart har resten vägen? 67 miljarder kronor emellan det. Vart har de vägen? Du vet väl vad hålorna i vägarna kallas? Ja, potthål. Ja, för Vägverket skiter i dem. Ja. Det är... De måste väl gynna sig själva lite grann. Ja. Party och extra lönepåslag och eller lite skicka så. till Ukraina. Tänkte inte på Deras det. vägar är säkert jättefina. Ja, nej, det är bedrövligt. Ja. Har de leggings polisen i Storbritannien? Jajamensan, de springer runt i leggings och ser läcker och de sminkar sig till och med. Så går de ut och springer. Och så, för att uppmuntra folk och vissla efter dem. Och då ska de liksom haffa dem ungefär. Griper de män som visslar på dem då. En gode tid. Tänk om jag inte visslar på dig utan jag visslar på min hund som hade dragit. Nej, vilket elände. Engelsmännen, han stod ju där Starmer och sa att de hade ju sån yttrandefrihet och såna rättigheter i England. Jag tror han hade missat något där. Och i Ukraina förstår du. Då kan du få 58 års fängelse för kränkning av HBTQ-personers rättigheter.
Va? Ja. Men om du om du plockar på dig lite pengar så då händer det nog ingenting med dig överhuvudtaget. Ja, de avlar på barn, de plockar organ, de säljer människor, men de håller på med sånt här skit. Nej, det är inga problem att göra sånt. Alltså du tycker mediejournalister på Sveriges Radio och SVT att man ska skriva på vad nu kallar det, man skriva på i varje fall. En lista. För att de vill kunna vara politiskt fria och politiskt... Men de har inte ens förstått. Nej. Du vet, det här är ju ett skämt. De vill bara ha koll på vilka idioterna som fortfarande tror på oss. Ja, jag vet inte vad de håller på med för någonting. Det är så viktigt att de finns. Nej. För att de är så politiskt oberoende och sakliga är de också, sakliga. Ja. Jag är ungdomlig, har jag förstått. Fruktansvärt ungdomlig. Okej, vad bra. Jag har inte möjlighet att titta på TV1, TV2 och TV4. För jag har inte kopplat in någon antenn. Nej. Så jag kan streama, det är inga problem. Och välja själv. Men så gör ungdomarna. De tittar inte på TV. Nej. De streamar det de är intresserade av och slipper den här dyngan. Det är de som är lite plus i ålder som går på skiten fortfarande. Och de har inte, det är från X det här, de har inte så de kan gå in och skriva på listan. Nej. Det är ju attans otur. Ja, herregud. Ja, nu förstår att de lägger ner pengarna på det är så opartiska och viktiga program så det är ju saken att de vem kommer fan ut är med Lisa dem. Borg? Ja, det undrar jag med. Vem fan är Lisa Borg? Det är som när hon atui, så sa inte Nisse Hult. Ja, fantastiskt att vi får för pengar. SVT, de gör ett ingående reportage. Hur och de ska ingående vill jag inte veta. Nej, de ska följa henne. Hon har följt henne genom hela graviditeten och förlossningen och det här. Ja, det är så fantastiskt. Så finns det någonting som heter Tramsfrans som skriver. Han tror ju det att nu kommer SVT, de kommer att satsa på influencers. Som de nya folkbildarna. Ja. Tillåt mig inte hånle utan att skarva. Ja, men du, de tänker utanför. Nej, de är nog desperata för att få tittare, tror jag. Vad har Ursula hittat på då? Ursula har kommit fram till att hon måste få in en massa pengar igen som det ska bli skatten på elektronik. Jaha. Ja. För att få coronafonden ska betalas då som är skatten på elektronik. Jag tycker de kan ta av hennes fickpengar till den fonden. Du, hon har bad jeans. Ja. Det är inte bussigt. Nej, det är inte bussigt. Och hon har en extra jean. Ja, kan det vara så? Ja, det kan hon ju ha. Det vet man ju inte. Nej. Ja, när mediefrihetslagen som har trätt i kraft i Europeiska unionen. De ska skydda pressfriheten. Ja, det ska de göra, förstår du. Motiverat av allmänintresse. Men jag undrar, vad är pressfrihet? Är det att journalisterna skriver det den som betalar vill? Eller är det att de har frihet att skriva vad de vill? Det borde vara det sista du sa där. Jag tror inte det är det. Så. Nej, det tror inte jag heller. För att det kan ju faktiskt, de kan ju fängsla dem som skriver fel också. Så måste man ju fråga först vad man ska skriva. Och då undrar jag vad det är för frihet. Och så måste de upprätta förteckningar över alla som skriver också. Och det är klart, det måste de ju kunna göra för att annars kan de inte få ta på den när de ska fängsla någon som har skrivit fel. Nej, just det. Det är bra. Ja. Det var den här killen som vi visade en liten film på när Ursula stod och höll tal och han blev haffad av polisen där. I Finland. Ja, i Finland. Jo, han hamnade i rättegång där för det här. De har dömt honom skyldig för ett brott han inte har begått. Apropå yttrandefrihet. Alltså det är jättebra. Jag tycker de spelar alltihopa det här perfekt. Folk reagerar om de läser det här. Men det här är ju fortfarande X. Det står ju inte Aftonbladet och Expressen. Nej. Jag hamnade på Epstein där. Hans butler. Ja, han säger det att han tror inte att Epstein har tagit livet av sig. Han älskade livet alldeles för mycket. Jag tycker i varje fall, hur det än är så har han en himla snygg tröja på sig, Epstein. Tycker du? IDF-tröja.
Israel Defense Force-tröja. Så han har ingenting med Mossad att göra. Absolut inte. Nej, och det kan inte vara ett fotomontage heller. Det här är dagens sanning, det tror jag. Du vet, jag är så less på denna jävla Epstein. Han är inte död. Han har inte tagit något liv av sig. Där tror jag att han har helt rätt, den här karln. Men jag tror också att han lever i livets glada dagar. Kanske på Gitmo, men troligtvis på en annan ö. Eller Israel. Ja, det har de öar. Han behöver inte vara en ö. Ja, han behöver väl vara någonstans där ingen känner igen någon, tänker jag. Jag tycker det här, och vi kommer inte få veta någonting. Nej, och när vi får veta något så vet vi inte om det är sant. Nej. Ja. Och hon ska få slippa fängelse. Ja, hon ska få gå ut och jobba. Hon vill aldrig jobba hela sitt liv. Ska hon börja med den nu? Det är dags att de börjar nu då. Ska de plocka jordgubbar eller vad tänker de? Ja. Melania Trump har i varje fall stämt Hunter. För att han har sagt att det är Epstein som har introducerat henne till Trump. Jaha. Ja, så nu har hon stämt honom. Ja, men det är klart. Ja. Det här är lite äckligt. Jag vet inte, det här är ju bara en tecknad bild. Men jag har alltså sett foton på såna här apparater. Inte med barn i. Men de finns. Jag ska försöka manipulera fram de perfekta barnen för att undvika att ha blindgångare. Men om de nu får det här perfekta barnet och sen trycker i dem en massa sprutor, då kanske de inte är perfekta så länge. Men de som har råd med sådana barn behöver inte bespruta. Nej, det behöver de inte göra. Tänk inte på det. Vad är det här nu då? Ja, det är RFK. Alltså, de ska se till så det kommer tillbaka vanliga, hederliga glödlampor i affärerna. Ta bort LED-lamporna. Ja. Det låter bra. Heja dig. Sen Trump gör bra grejer, han som är så både röd och arg. Ja. Eller orange. Ibland så. Även som blind. Nej, jag tror på han fortfarande. Ja, han ska ta bort alla uppgifter i alla statliga myndigheter. Om det nu är att de är stuckna eller inte. Ja, det ska inte finnas någon som helst bevisföring på vilket de har gjort eller inte. Nej. Och man ska inte bli diskriminerad för att man har vägrat vaxet, skriver de här. Och det är ju kanon. Trump just took over the police in Washington, D.C. But if you think this is just politics, you're missing the ritual that's happening right in front of you. Under 7040 of the D.C. Home Rule Act, Trump placed the entire Metropolitan Police Department under federal control. He also deployed 800 National Guard troops into the city. And this comes at a time when crime is actually down by more than 25%. So if it's not about crime, then what's it about? Well, D.C. is a ritual city. You see, Washington, D.C. is not just a capital. It's a Masonic temple city. It's designed with sacred geometry, astrological alignments, and occult symbols embedded in the streets. There's even a pentagram in the street layout, and an owl shape surrounding the Capitol. The Washington Monument is an obelisk or a Tekken, and the Capitol Dome represents the womb. See, the police in the city, and even your city, are more than just officers. Symbolically, they're actually temple guards of America's most powerful ritual space. See, this is an energetic seizure. By taking control of the D.C. police, Trump isn't just running law enforcement. He's seizing the guardians of the temple. And the National Guard brings in the Mars archetype, the planet of war and enforcement, activating the Pentagon's pentagram energy. This merges with the sun's rulership energy with Mars enforcement energy. So in occult terms, it's the king backed with a sword. And there's an ill timing layer to this as well. Now this is where it gets deeper. This happened just days after the 8/8 Lionsgate portal and during the energy of a full moon in Aquarius. So this is a cosmic alignment tied to kingship, sovereignty, the collective, the rise of Sirius. And in ancient Kemet, Sirius rising signaled the flooding of the Nile and the empowerment of the Pharaoh. So DC's obelisk and the reflecting pool are aligned to mirror the sky, meaning moves like this during this portal carried much symbolic weight. So this is more than a policy move. This is an energetic conquest over the symbolic heart of America. They play chess on an occult board. And if you don't know the geometry, if you don't know the astrology and the ritual timing,
you'll think it's just headlines. But this is the language of power, and this was a ritual claim of sovereignty by the president. Now the question is, what comes next? And also, are you prepared to do for self? Peace, power, prosperity. My name is Rob Blackstorm. Follow me for more wisdom and insight. Peace in Washington, D.C. But if you think this is just politics, you're missing the ritual that's happening right in front of you. Under 7040 of the D.C. Home Rule Act, Trump placed the entire Metropolitan Police Department under federal control. He also deployed 800 National Guard troops into the city. And this comes at a time when crime is actually down by more than 25%. So if it's not about crime, then what's it about? Well, D.C. is a ritual city. You see, Washington, D.C. is not just a capital. It's a Masonic temple city. It's designed with sacred geometry, astrological alignments, and occult symbols embedded in the streets. There's even a pentagram in the street layout, an owl shape surrounding the Capitol. The Washington Monument is an obelisk or a tekken, and the Capitol dome represents the womb. See, the police in the city, and even your city, are more than just officers. Symbolically, they're actually temple guards of America's most powerful ritual space. See, this is an energetic seizure. By taking control of the D.C. police, Trump isn't just running law enforcement. He's seizing the guardians of the temple. And the National Guard brings in the Mars archetype, the planet of war and enforcement, activating the Pentagon's pentagram energy. This merges with the sun's rulership energy with Mars enforcement energy. So in occult terms, it's the king backed with a sword. And there's an ill timing layer to this as well. Now this is where it gets deeper. This happened just days after the 8/8 Lionsgate portal and during the energy of a full moon in Aquarius. So this is a cosmic alignment tied to kingship, sovereignty, the collective, the rise of Sirius. And in ancient Kemet, Sirius rising signaled the flooding of the Nile and the empowerment of the pharaoh. So DC's obelisk and the reflecting pool are aligned to mirror the sky, meaning moves like this during this portal carried much symbolic weight. So this is more than a policy move. This is an energetic conquest over the symbolic heart of America. They play chess on an occult board. And if you don't know the geometry, if you don't know the astrology and the ritual timing, you'll think it's just headlines. But this is the language of power, and this was a ritual claim of sovereignty by the president. Now the question is, what comes next? And also, are you prepared to do for self? Peace, power, prosperity. My name is Rob Blackstorm. Follow me for more wisdom and insight. Well, I hope you guys are getting ready for the reboot of the entire world in spiritual time, which will occur tomorrow night at sundown for 24 hours. I hope you're ready and you know about it. And if you do and you're willing to do the work, it's going to be fantastic. Fantastic, fantastic day in the history of the human race. No, but seriously. Shana Tobade. Well, I hope you guys are getting ready for the reboot of the entire world in spiritual time, which will occur tomorrow night at sundown for 24 hours. I hope you're ready and you know about it. And if you do and you're willing to do the work, it's going to be fantastic. Fantastic, fantastic day in the history of the human race.
No, but seriously. Shana Tobade. Roseanne Barr. Ja, lite galen. Ja, inte lite. Hon är total galen. Men jag tror hon är lite insatt också. Så det är inte bara gaser. Nej, men de pratar mycket om helgen som gick. Trump har ju rensat Washington DC. Det ska ju bort med alla de här som knackar tanter och rånar folk och så här. Och nu har han väl knackat på dörren hos The Smithsonians. Jag vet inte vad man ska översätta det med. Deras nationalmuseum kanske? Ja, det heter ju så, Smithsonian. Ja, det heter så. Men om man inte känner till namnet tänkte jag, det kan väl vara intressant. De är först i kön i alla fall när de hittar någon jätte och så tar de skelettdelarna och så gräver de ner dem i sin källare. Han vill dit nu i alla fall och göra en liten review. Det kan vara intressant. Ja, för det han sa, den här svarta karln före Roseanne, det är ju att det är ju mycket snack om att det är ockult och det är mycket mörka ritualer och hemskheter och dumheter, och det skulle inte förvåna mig, inte det minsta. Men han vill dit i alla fall och han vill checka av deras ökända tunnlar, tror man. För man tror att det är ju rensat på uppsidan, nu är det nedsidan som gäller. Ja. Och kanske är det så att det är saker som ska rensas ut som vi inte förstår. Ja, det är mycket vi inte förstår. Ja. Ja. Det här förstår jag inte heller. Ja, Sverige tvångsutvisar 12 gånger fler till Ukraina än till Somalia. Men det är väl klart att de vill göra det, för de behöver ju faktiskt soldater i Ukraina. Ja, de behöver lite kulmat, heter det inte. Ja, Kanonmat heter det. Kanonmat, ja. Ja, och det kanske det Polen funderar på att göra också. Där har de också mycket ukrainare. Väldigt mycket ukrainare i Polen. Det är ju nära till och så här. De festar och har det bra och viftar med sina flaggor och såna här saker. Ja. Ja. Reklam. Ja. Vattenfall. Varför gör Vattenfall reklam överhuvudtaget? Ni som klagar på Vattenfalls reklamfilm med Samuel L. Jackson, är ni överhuvudtaget medvetna om att vi befinner oss mitt i ett akut klimatnödläge? Och hur det nu är med den saken. På vilket sätt hjälper det att anlita honom och stå och käka algchips? Ja, men vad fan. Nej, men alltså Vattenfall har vi. Vi Ja. äger det. Ja. Det är svenska statens. Så vi har dem på skattsedeln hur vi än gör. Ja. Och vi är väl antagligen de flesta av oss mer eller mindre de som betalar räkningen till Vattenfall också. Förutom Samuel L. Jacksons apanage. Ja, men alltså mellan 150 000 och 299 000 dollar bör kostnaden ligga. Och sen vet vi inte om de flög in den också. Ja, då var det ju ännu dyrare. Ja, och det förstår jag inte på vilket sätt det skulle hjälpa. Nej, vem ska de sälja till? Vem är reklamen riktad till? Jag tror men de tvättar sina pengar. Ja, det kan det vara. Eller också kan det också vara att de vill få oss att tänka positivt om vindkraft. Vilket inte hjälper ett skit. Jag tänkte ju säga, hur skulle jag kunna bli positiv till det bara för att det står en svart man och äter chips på stranden? Ja, det kan man undra. Det kan man undra. Ja du. 60 börsmiljarder upp i rök för vindkraftsjätten. Och det är precis som det står på högersidan där. Vindturbinerna som stripper. När man slutar kasta pengar på dem så slutar de fungera. Ska man bli kränkt som kvinna när man läser så? Jag tyckte det var rätt roligt. Ja, det var det. Ja. De ger ingen el alls idag. Nej, det behövs fler. Ja. Ja, intelligensnivån är ungefär så. Ja. Ja. Bilden heter Europa 2025. Det vet jag inte, men han hittar på att den ska heta det. Bilden säger allt om Europa 2025. Ja, trasigt Europa. Och nu ser jag en strippa framför mig. Nu får vi byta bild. Nya Northvolt-ägaren kommer att söka ekonomiskt stöd. Nej men, ja. Svenska staten står väl först i kön och räcker upp handen och hjälper till. De ska pengar från EU, men de räknar också med att svenska regeringen kommer också diskutera stöd där. Ja, vi har inte gett bort tillräckligt mycket pengar än. Nej. Apropå vart pengarna till Vägverket tar vägen. Schumann-resonansen goes bananas. Ja, verkligen. Hela veckan. Ja. Det här var från igår och det här är från idag. Ja, så det var en riktig nedladdning där.
Undrar vad det är som händer egentligen. Det kan man fråga. Så nu kan vi varna här att nu ska vi prata om såna här konstigheter. Ja. Så om ni tycker att vi är knäppa så är vi det. Ja, vi är värre än vad ni anar. Skinny Bob är tillbaka i cykeln och vi får höra att han är 100% äkta utomjordiskt DNA. Jag gjorde originalklippen genom min diffusionsprocess, inte AI-uppgradering, för att få maximal detaljrikedom. Jag filmar in några intressanta aspekter av hans drag. Det är så här ungefär så rent jag kan få det, samtidigt som de ursprungliga detaljerna i videon respekteras. Skinny Bob. Tror han heter det? Inte på riktigt, det tror jag inte. Om han är riktig, det vet vi inte heller. Men de säger tydligen att han ska vara det. Ja, han har ju susat med några gånger under några år. Ja, jag har alltid trott att det var något fake, men jag börjar faktiskt tro att det kan vara sant. Man måste vara öppen för att det kan vara fake och det kan vara precis dagens sanning. Ja. Har vi någon mer liten alien på Ja, en det gång? har vi. Det vet jag inte vad han heter, men... Du känner honom inte by his first name? Nej. Alien interview film about to be released. This did slip away from a government facility. I know this film is real. I have the military paper that had me assigned to Area 51. We have craft and beans there. I got it all. Names, dates, photos, videos. One thing I would like to say, please don't cut this out. To shake your viewers in the UFO community out of this amnesia. If I was a general at the Pentagon right now, serving at the Pentagon, I could look at you and say, we did tell you aliens are real. What do you think Colonel Nell is doing? It's the highest ranking person that has ever come forward. You believe that a higher form of non-human intelligence has visited this planet? Non-human intelligence exists. Non-human intelligence has been interacting with humanity. This interaction is not new, and it's been ongoing. And there are unelected people in the government that are aware of that. We are telling you they're real, and you're doing nothing. So we, the American people, the UFO community, have a responsibility too. And I've been screaming at people with this to go to your Congress people, to go to the media to say, you are going to report on this, or we are going to do everything we can to shut you down, whether it's picketing, petitioning, stop buying your product. America has a responsibility to make, what do they call it, the fourth estate, the media, start reporting on this, because the Pentagon can say to America, we did tell you. His name's Carl Nell. It's almost like the disclosure's hiding in plain sight, but it's not getting the... Exactly. It's not, yeah. Ja, han säger ju det att avslöjanden och de sker för fullt. Jajamän. Ja, och de här gubbarna här, eller gummorna, det vet lite svårt att veta. Lite svårt. Det kanske är Centerpartiets tredje kön, vem vet? Det sägs ju att de här har de pratat med folk uppe i Vita huset om. Ja, jag vet inte vad som är sant eller inte. Men vem vet det? Men med tanke på att de avbildade såna här för 5000 år sedan. Ja, till och med 7, för 5000 före Kristus. Ja, just det har du alldeles rätt i. 5 + 2 blir 7. Det brukar bli så. Och jag vet inte, jag tror fortfarande inte att de gjorde sådana här figurer utan anledning. Bara för att de tyckte att det var kul. Nej, och de är ju på olika delar av jorden också och väldigt lika. Så att nej, det känns långt bort. Och Anna Paulina Luna har varit hos Joe Rogan och snackat lite. Hon snackar ganska mycket. Jag har inte sett hela än, men jag ska nog göra det. Ja, det måste vi. Jag har bara sett bråkdelar också, men det är spännande bråkdelar. Och ja, titta. Vi pratade just om det förut här. Joe Rogan har ju fler tittare än vad de här stora tv-kanalerna i USA har. CNN och Fox eller CSNBC, vad de nu heter allihopa. Så där borta tror jag folk börjar att vakna till ordentligt och välja bort dålig media. Ja. Det gör vi också. Ja, vi gör det. Is I've reached out to some of the biggest names in UFO lore, okay? And they all got skiff flu, and we call it skiff flu, meaning like the day that the skiff was open that we reserved it, we're like, we're here, like, come on, come brief us. They get sick or their dog dies. And they didn't recover and come back? They didn't recover, and then they just don't talk to us anymore. So they ghost you? They ghost us. Yeah, so I'm like, well, if you're not going to tell me to skiff, then you're full of...
what I can also tell you is based on our interviews, and this has been something that you can go back and watch with the congressional hearings, but I was actually able to ask some of the witnesses, what are these things? And they keep saying interdimensional. And then when you talk about the interdimensional aspect of, are these things pre-existing, maybe outside of what we currently know as our own dimension, that stuff can kind of all sound crazy. But at the end of the day, my job as an investigator is to receive all the information, decipher it, and then ultimately from a congressional aspect, if you do have contractors that are withholding information or operating outside of the purview of the federal government, there's budgetary issues, but there's definitely something that I can tell you with confidence that exists that we don't know how to explain currently. Witnesses had talked about what had happened at Vandenberg Air Base, where there was this thing that appeared over the base. It actually had multiple blotters reporting on it from phone calls into law enforcement from like hundreds of people, and whatever had appeared over the base was basically bigger than a football field and basically a red cube with some weird thing in the center of it. I actually had our witness draw this out. This guy is sober as a priest. Was a great pilot, and he's talking about all this. And so, you talk about this stuff, it seems like a sci-fi movie, but based on the evidence that we've seen, I don't have any reason to believe that these people are lying. Based on the evidence that I've seen from our own government, I think that there's something there that the American people deserve to have access to. And so this is not just on this topic, but again, in other topics as well, this has been my perspective, is transparency is what builds trust. Other governments have revealed certain information on it. To think that we are the only, life form on this planet or in this galaxy, I think is a little bit crazy. Ja, det där är ju spännande utan dess like. Ja, det är det verkligen. Så ja, vi får väl se vad det blir av saker och ting. Den här gubben, en astronaut, Gordon Cooper, och det är augusti 1995 står det. Varför står det? Är intervjun som han gjorde från då. Ja. Vi lägger den intervjun på Telegram. Ja, den är lite konstig. Den är så bedrövlig. Det är en rysk tolk som säger det han säger, vad man förstår det är rätt. Ja. Det han säger i filmen i alla fall är: jag hade en vän som nyligen dog, som var en av våra tidiga raketforskare. Och medan han testade raket 1946 på White Sands Proving Ground i New Mexico så vart han kontaktad av en röst. Han kunde inte lokalisera rösten. Det visade sig vara en röst som sändes från ett stort rymdskepp i synkron omloppsbana, vad nu det innebär. Han blev tillfrågad om han ville hjälpa till att akklimatisera en man. Den här utomjordlingen som skulle akklimatiseras till att vara människa och jordbo. Det skulle vara atmosfärstryck och atmosfären skulle tas om hand på något vis. Det är dålig översättning. Och det skulle ta i alla fall 5 år att genomföra den här övergången. Hans kompis gjorde det här, akklimatiserade den här utomjordlingen. Och så vitt den här astronauten vet så lever han fortfarande bland oss här i Los Angeles, Kalifornien. Han skaffade honom ett falskt födelsebevis, ett falskt pass. Och sen hade den här snubben platina som inte är statligt kontrollerat och bytte det då mot amerikanska dollar och fick på det viset bli som en vanlig medborgare. Och han såg identisk ut med oss, säger han. Det är ju jättespännande. Ja, det är det verkligen. Sen har vi en snubbe till. Det är så lång film och jag vill inte klippa den så vi lägger den också, den 4 minuter. Vi lägger den också på Telegram. Också lite avslöjanden. Ja. Amerikanska armén har en katalog med 62 kända extra eller andra terrestrial races. De diskuterar ju om det faktiskt bor en massa folk här som vi inte kan se för vi är på fel våglängd. Ja, det kan det vara. Som redan lever och bor på jorden tillsammans med den mänskliga populationen. Och titta på filmen. På den förra så är det väl inte omöjligt. Om de ser ut som oss så. Ja, nej. Någonting är det ju mer än det vi ser och förstår. Så är det ju säkert. Sen har vi Beatrice. Ja, som vi pratade om förra veckan. Hon med bollarna. Nej, men hon som skulle hjälpa till att utvärdera ubåts... vad heter det? Ja, vad de fick upp för i Östersjön. Östersjön, ja. Men som också rekommenderade att läsa den här boken om sfärerna. Ja. Jag har börjat läsa i den. Ja. Än så länge har vi inte kommit till några sfärer, men den är intressant. Men det är lite fantastiskt att TV4 gjorde faktiskt ett reportage om henne. Det är lite grann om vad det står där. Ja, då kan man gå till TV4 och streama lite då. Nej, det var nyheterna så det är borta. Nej, det är bara att läsa, men det är lite längre än det står här. Men det fick väl mer väsentligheterna. Ja.
Och apropå att det är fler här än vad vi vet och ser. Så lyssna här vad CNN sa om den unga Kennedy som flög ihjäl sig. Everyone, thank you for being here. Next, we're going to take you to an alternate universe in which JFK Jr. is president of the United States. More special guests will join the team. Han sitter där på CNN och säger att John F. Kennedy, som vi tror då flög ihjäl sig, sitter i ett annat parallellt universum. Ja, han kanske är på den här jorden. Och är president där. Om de har hittat här. Den är 40 ljusår borta. Ja, men alltså nu ska vi lyssna lite på Greg Braden. Han var på Next Level Soul podcast och pratade lite om månen. Och här pratar han då om kalla kriget och Amerika och Sovjetunionen när vi startar. And it's not a priority to go back to the moon. Both those countries signed agreements during the Cold War that they would not disclose what they found on the lunar surface, and they've honored those agreements. Now, the countries that have the money and the technology, China is one, never signed that agreement. India just got one up there as well. China and India are the two countries. India has Shiva 1 is the name of the of the spacecraft. I think it's almost as good as Enterprise, but not bad. I think it's great. It's great. So here's the thing. Now this is all. There's a big context here. China never agreed to that, and China has said publicly, when they land on the surface of the moon, when they're astronauts, I don't know what they'll call them, when they land, that they will televise live to the people of the earth everything that they find. And I believe that they will. They will find the archaeological remnants of massive temple sites, if you want to call them temples, 50,000 years before present, and they'll find the writing on those temple walls. My sense, we could have a whole conversation about where this comes from. The research that I've done suggests that we will be able to read the writing on those temple walls. The average person will be able to read, because it won't be E.T. writing from some other world. Those temple walls are us from another cycle. Det är jätteintressant. Jag rekommenderar er att gå och leta upp det här avsnittet. Och det gick för någon vecka sedan, tror jag. Superintressant. Ja. Om de ska ut och åka så kanske de behöver en farkost. Nu har forskarna kommit på hur de ska se ut. Jaha. Och där ska de kunna stoppa in 2004 människor. Då ska de kunna åka till Alpha Centuria. Vad ska 2 500 människor till Alpha Centuria att göra? Ja, inte vet jag. Men det står det här. Den potentiellt beboeliga planeten. Ja. Du, jag hoppas att det inte var kinesernas farkost som vi får se film på här. Time observation, a mysterious object slammed into the moon's surface. Impacts like this can eject dust high above the lunar surface, sometimes visible from Earth as a quick flash. Scientists study such events to learn more about the moon's composition and the constant barrage of space debris it endures. Big giant umbrella of denial. It is still in existence. That denial goes to the moon, all right? And its artificial nature. It's not a planetoid that came here by accident. Everything has a meaning in this universe. There are no accidents and there's no coincidence, but that fucker was moved here, all right? And it is a device. But it's a big fucking device, and there are people or beings that live on it. And the moon in Greek is Selene, right? Named after the goddess. And so the people who live on the moon are Selenites.
in whatever form of people they are. I have a tendency to think that the Selenites, the residents of the moon, include some remnant or residue of the Elohim, maybe their caretaker group that they left. It may be that the Elohim moved further out into the solar system and are only communicating to their caretaker group, which might not even be their own species, via electronic means, via just communication. I don't think that necessarily any of the Elohim are actually on the moon. But we know that there is a multi-millions of beings living on the moon as Selenites right now. We don't know what their species is. If the government knows, they're not telling us. But we know that they're up there and they're doing shit. 3 potentially very important videos for you, and they come from 2 different witnesses. The first 2 is from an unidentified farmer who wishes to remain anonymous. His security cameras over his farm captured what appears to be the creation of crop circles by unidentified objects. And the second video is from another witness's dash cam as he was driving down that country lane and saw over in a field what appears to be orbs creating some sort of crop field. Is this finally legitimate evidence of how crop circles are created? Now we have to ask, who's creating them and why? And it's interesting to note on the farmer's second video is his security camera is becoming extremely distorted by whatever these things are. And we also have to ask ourselves, is this AI? Comment below. Tell me what you think. Man kan absolut ha i åtanke vad den här texten säger. Det är Werner von Braun, en av de här nassarna som kom över till USA och hjälpte till där efter andra världskriget. Han varnar sin assistent Carol Rosin för att det skulle komma en falsk ET-operation, en false flag. De första fienderna skulle vara ryssarna, det har vi sett. Sen skulle det vara terrorister, det har vi sett. Sen skulle det finnas asteroider och det har vi sett. Sen upprepar han för mig om och om igen att sista kortet skulle vara det utomjordiska hotet. Ska ha det i åtanke. Ja, absolut. Nu blir det filmtime igen. Filmtime! Det är om solen. Ja, men alltså det finns så mycket. Ja. Det finns så otroligt mycket. Ni får väl njuta av den medan vi laddar lite kort. Ja, vi ska rigga lite. Ja. I couldn't believe my eyes. They were immense. I mean, they only looked like little dots on the data. But a little dot beside the sun means that the object is almost the size of the Earth. Planet-size objects entering the sun. Had NASM found something extraordinary that even NASA had missed? He thinks there's only one explanation. I believe these objects may be intergalactic ships from advanced civilization. They appear to be under intelligence control. They don't appear to act in a natural way that you would expect from, you know, cosmological objects like comets and meteorites and so on. Could this explain the sun's odd behavior? Are changes in its sunspot and solar flare activity being caused by alien ships? The solar flare appears to emanate right after the objects impact the sun. To me, clear that the two are absolutely related, and the sun flare is most likely the shock wave resulting from the penetration of the objects through the surface of the sun. Alien spacecraft deliberately crashing into the sun. It's an incredible theory, but why would they do it? According to NASM,
The answer lies in the astronomical records of the ancient Egyptians. When I looked at all the data around the world from all these civilizations, they all talked about the sun gods. When you looked at these texts and the way they described them, they talked about the sun gods using the sun as a gateway. If you were an advanced civilization, and here I'm talking about a very advanced civilization, you could maybe enter and then come out at any other point in the universe. Is our sun part of an intergalactic highway being used by alien traffic? Are they responsible for disrupting its natural cycles and threatening the Earth? Now, we did some pretty strange things on the Enterprise, but this is weird or what? Let me see if I got this straight. NASA scientists say our sun's sunspot cycles are behaving weirdly, and this could cause a giant killer solar flare to head towards Earth, right? While another guy, Nassim, thinks that there's something else causing these solar flares. He thinks aliens in spaceships the size of the Earth are crashing in and out of the sun, wreaking havoc. Nassim's theory seems crazy, right? Or is it? Och så det svåraste av allt. En bra fråga. Men klockan är lite mer än 3 nu. Fredag eftermiddag. Och går det för dem, tror jag. Ja, vad går det för dem? Putte och Trumpen. Vad händer? Vad kan universum berätta om det där mötet? Är det ens ett möte? Är det hittepå? Är det ett jätteviktigt möte? Vad kan universum berätta för oss? Blir det bra? Blir det dåligt? What's the outcome? Vad blir det? Vad blir det? Det är en väldigt bra formulering. Den är vidöppen. Oj, oj, oj. Jaha, ja. 2 i bägare. Överenskommelse blir det till i alla fall. Ja. 6 bägare. 9 nytt. Kung bägare. Hur mycket bägare är det i rad? Ja, vi kan... Eremiten och 3 i svärd. Ja. Frågan representeras ju då av 2 bägare. Och det handlar ju om överenskommelser. Så det stämmer ju. Ja, det hoppas vi. Ja, det hoppas vi. Det kommer att vara lite familjärt. Det är ett trevligt möte. Ja, de ska ut och kasta snöboll och åka pulka så att... Alaska behöver faktiskt inte ha snö så här års. Kan vara. Man kommer ur en situation där man har suveränitet. Man har koll. Man kommer på sina egna villkor. Ja, det gör de ju bägge två. Ja. Och bägge två har en hel del tricks under manteln där. Bägge två har... De har med sig det de behöver in i det här. Den här är ju lite rolig då. För han har ju tillgång till allt i hela leken. Ja. Det är känslor, det är pengar, det är materiellt, det är tankar och ord och det är eld. Han har allt. Han har allt, ja. Och han håller på i en evighet, han ger sig aldrig. Nej, det blir ett långdraget möte. Nej, jag vill inte. Jag vill att det ska vara ett jättebra möte som är klart nu. Ja. De ska i varje fall ta sig en funderare. På? Ja, det de kommer överens om. Kanske ska ta sig en liten funderare. Jag tror att det bör iväg faktiskt. Det kommer inte bara vara som alla tror en diskussion om mark. Det kommer nog vara en diskussion om rymd också. Och du ser, han vänder sig ifrån. Det kommer att gå i en
ny riktning igen. Det är många nya riktningar. Hela tiden. En del kommer att känna sig lite sårade i varje fall. Oh, yes. EU. Ursula. Ja, men Ursula får inte som hon vill. Det kommer att kosta. Ja. Det kommer att vara smärtsamt för det tror jag också. Ja. EU och NATO, WHO och hela bidevitten. Jag såg en bild på honom, han såg ut som en gammal rysk tant med huckle. Det är min bild av honom. Jo, men så kan jag tänka att det kan vara. Det ser ut som de skulle nå i mål. Ja, men absolut. Det här är ju ett kort där man är i princip helt nöjd. Ja. Och de kommer inte att berätta allt för oss konstigt. Det är konstigt. Det kunde man ju inte ha förutspått. Utan vi kommer att få se det här medan de fladdrar runt med det där. Och det tror jag är det där. Jag tror att det är mycket, mycket mer wow än vad väldigt många vågar tro. Mycket där då. Jag menar bara det med Washington DC och deras förehavande. Där har vi lite wow. Ja, inte lite. Och de kommer nog banne med att dra någonting i mål. Och de kommer att stri för det. Det är mycket bägare i det här. Så det är ganska mycket känslor inblandat. Och heta känslor. Heta känslor, ja. Men jag undrar för vem det är heta känslor? Ja, så kan det nog vara. För jag uppfattar ju med det här kortet att det är lugnt, sansat och egentligen bara en bekräftelse på vad man redan har kommit fram till. Ja. Sen pratar man runt lite annat intressant. Ja, kan vi få en liten sista vad det blir det här? Ja, det kommer att bli sanningar och rättstänk. Kan det vara det här 99 år och att de har varit på leasing? Att de har lånat Alaska av Ryssland. Ja, det ser ut som att det kommer att bli ett väldigt bra möte. Bra såg det ut att bli. Men vi fick nog inte så mycket detaljer. Eller också är vi inte kompetenta nog att läsa de här detaljerna. Så kan det också vara. Så kan det vara. Men jag skulle inte trott. Ja, ni får nöja er med det. Ja, ha en god fredag. Det ska vi ha. Ja. Hej.